och idag så kör vi en Star Wars-video här, tänkte snacka lite om vad som behöver förbättras i Star Wars. Det är ju lite små grejer, det är inte jättemycket faktiskt. utan Det är väldigt lindrigt med saker, jag måste säga att det här spelet är väldigt komplett och det är jättekul att spela och jag har börjat lira faktiskt mer och mer. Black Ops 3 har jag nästan lagt ner nästan totalt just nu ett tag, jag vet inte varför men det har bara inte blivit så. Jag har lirat mer Star Wars och jag tänkte ta in, gå in på det direkt då, och vi kan börja med lite såna här små saker då innan vi går in på de riktigt stora grejerna och det är väl egentligen sponsen som jag vill snacka om främst nu i början. Ehm, sponsen är lite så där vissa banor är den väldigt konstig på, man kan kötta 5-6 pers på raken och springa och hålla på, sen helt plötsligt spånar de rätt bakom en och sen är man stendöd. Ehm, lite som det är samma problem som det är i Halo ibland. Ehm, och Jag tycker det är ganska konstigt att de inte kan fixa det, eller så är det på väg, jag vet inte, det kanske kommer en patch snart. Men det är någonting som behöver förbättras, i alla fall i Star Wars, för att liksom det, man spånar rätt mycket bakom varandra och det blir ganska jobbigt i längden och så. Och Rätt störigt om man ser så när man är på en riktig streak och så, att man spånar, får folk som spånar bakom en. Vilket är rätt störande. Men annars så är det här jättestora problem just med sponsen utan det, det är snarare sagt att man, alltså det är rätt bra spons då jag ska inte klaga jättemycket utan det är ibland bara, det är det sällan, men när det väl händer är det väldigt irriterande just det här med att man, spår, att man får folk som spånar bakom en. Det är rätt irriterande i längden. Så det är väl egentligen det man kan <coughs> börja med och köra, och jag väldigt hes, <går> förresten nästan in i målbrottet här. I alla fall, det är till att börja med. Sen och tycker jag är lite sådär on and off ibland. Det ser ut som att man träffar fast man får inte någon, liksom den träffar inte, den registrerar inte skotten. Eller lasen kan man säga. Och jag vet inte om det håller på att förbättras, för jag tycker det har blivit bättre sedan de gjorde en uppdatering eh, på spelet. Och det, det kanske kommer, men jag tycker det är någonting de borde också fixa. Det är en sån här små småsaker eh, egentligen. Men det som är det grova tycker jag i det här, det är att man skulle behöva ha mer banor, mer vapen, mer av allting. Eh, men det börjar, vi kan börja med det är vapnen. Alltså det behövs komma fler vapen, det liksom finnas flera som är bra, eh, i lägre level. Det behöver finnas överhuvudtaget mer vapen man kan låsa upp. Det behöver optimeras liksom och balanseras mellan olika vapen. Till exempel den här 44 vad den nu heter. Jag glömde precis namnet, jag hade det på tungan precis innan. här. Men i alla fall den här 44 inte den, den här riktigt grymma vapnet, den alla kör med nästan. Den är rätt OP, rätt överdrivet OP, och vissa vapen är jättedåliga. Och vissa är ännu mer OP än någonting. Liksom. Det behöver balanseras, det behöver nerfas och patchas lite, lite fler vapen. Så det blir lite roligare och sen kanske man kan, ja, helt enkelt bara fixa något annat sorts system för vapnen. Jag vet inte riktigt vad man kan tänka sig, men det är rätt bra att kunna köpa så här, man Lite fler vapen, man kanske skulle kunna, få något bättre vapen längre upp i leveln, man skulle kunna göra något annat mission, eller göra något mission till för att få lite mer attachments, eller andra saker, eller inte attachments, men mycket så. Jag har inte tänkt på att man kan använda sig jättemycket attachments, jag har inte tänkt på det, jag har aldrig tänkt på det förrän jag kom på det nu. Men man skulle kunna customisa vapnen lite mer, ändra mer, samma på gubbarna, det är också någonting jag vill också ändra. Men vapenmässigt så är det mest bara nerfa, och patcha lite och balansa helt enkelt. Men just det här är lite fler alternativ då. Kunna customisa lite mera, lite fler kort man kan köpa än bara ha jetpack och de här vanliga, lite fler granater, lite fler olika sprängsaker, lite mer såna grejer och även lite fler banor. Så det blir lite, mer, lite mer, mindre banor också och inte bara jättestor utan lite mindre och kanske andra spånsen på vissa banor så det blir lite mer hektiskt och så. Det eh, blir lite roligare och inte så långt att springa mellan varje. Eh, till exempel. Eh, och Sen så skulle man ju kunna nerfa vissa turrets och så men det, det, det är säkert någonting som kommer ändras lite i alla fall. Eh, till exempel när man kör walkers så är vissa turrets helt galet bra eh, och vissa suger väldigt mycket så att det är lite sånt som behöver förbättras. Men jag hoppas i alla fall att ni tyckte om denna videon, hoppas ni tittar om den här Star Wars eh, förbättringsvideon, som att säga och Ni får inte skriva vad ni tycker om Star Wars, och vad som behöver förbättras. Så syns i nästa video. Ha det trevligt bye! bye!